Det står en sten, en minnessten på Jämsö kyrkogård. Ett antal namn har ristats in och några minnesord. De namnen står för skaparkraft, för kultur och dynamik. Och de har burit bygden fram och gjort den mäkta rik. Namnen väver ihop ett mönster av konst och vetenskap och litteratur. Alla har de murat stenar. Är det byggnadsverk som blir till vår kultur? Per Thomasson, en kritiker, en folkskald och poet. Måns Jönsson, en konstnär med kreativitet. Bengt Nordenberg, en målare, har konstnärligt stora mått. Sven Edvin Saljes namn har också minnesstenen fått. John F. Andersson, en ledare inom byggteknikens värld. Pio Rösjö, en apostel som landsbygdsfolket lär. Harry Martinsson, författare till många stora verk. Ett antal andra bygdens män på stenen blivit märkt. Namnen väver ihop ett mönster av konst och vetenskap och litteratur. Alla har de murat stenar i det byggnadsverk som blir till vår kultur. Det står en sten, en minnessten på Jämsö kyrkogård. Ett antal namn har ristats in och några minnesord. De namnen står för skaparkraft, för kultur och dynamik. Och de har burit bygden fram och gjort den mäktarik.